14. Bestäm talet x. Så ska vi titta på a. Log av 12 är lika med log av x plus log av 6. Det finns en logaritmlag som säger så här. Log av a plus log av b är lika med log av ab. Så kan vi använda med den också. Log av 12 är lika med log av 6x. Så. När vi har logaritmen så vi kan vi använda 10 som bas. Log av 12 är lika med log av, nej, förlåt, 10 upphöjt till log av 6x. Så att vi har 12, de tar varandra, 12. Är lika med 6x. Vi där har 6, så x är lika med 2. Ska vi titta på b? I b istället, det är tvärtom, log av a minus log av b är log av a dividerat med b istället. Vi använder det i b, så har jag b här nu. Så log av 6 är lika med log av x minus log av 2. Så har vi log av x dividerat med 2. Har vi log av 6. Sen tar vi 10 upphöjt till log av 6 är lika med 10 upphöjt till log av x dividerat med 2. Tar varandra så har vi 6 är lika med x dividerat med 2. Då har vi multiplicerat båda led med 2, så har vi 12 är lika med x. Det är c. Okej. Då har vi log av 25 är lika med log av x log av 5. Log av 25 kan jag använda så här. Log av 5 upphöjt till 2 är lika med x log av 5. Så att den här går det ner. Så 2 log av 5 är lika med x log av 5. Dividerar jag båda led med log av 5. Så att den här blir 1. Det här blir 1 också allihopa där. Så har vi x är lika med 2.